Igår så granskade TV4s Kalla fakta dödsfallet som inträffade på BB Sofia i augusti förra året. Barnet klarade sig men mamman avled. Och kliniken hävdar att de inte gjort något fel, men enligt Kalla faktas reporter Johan Åsad och pappa Per Bodén så har man en helt annan bild av händelseförloppet. Mm, välkomna hit. Båda två. Per, hur känns det nu för dig när programmet har sänds? Ja, det är det blandat naturligtvis. Det växer ju till liv igen, minnen och så. Men det känns också väldigt tydligt att det måste ut. Vad som har hänt. Och att som ett steg i att få svar på frågor. Så det känns viktigt för dig att berätta? Ja, det gör det. Och framförallt så är det, och det är ett steg att, som sagt, att ja, det är viktigt. Johan, för de som inte såg programmet igår, om du sammanfattar den kritik som ni framförde mot BB Sofia i programmet, vad handlar den om? Mm. Ja, det är väl två delar. Vi visar ju dels att den process som ledde fram till att BB Sofia fick sitt tillstånd kantas av en hel del underligheter. Och som slutar i att man i princip ger ett tillstånd i strid med landstingets egna säkerhetskrav för förlossningskliniker. Det andra är att vi tittar då på hur det gick till när Pers hustru Gigi avled då efter förlossningen. Och där visar vi att BB Sofias egen händelseanalys som de har skickat in till Inspektionen för vård och omsorg brister allvarligt när det gäller. De bryr sig helt enkelt inte om att utreda hur det kommer sig att ingen upptäckte att Gigi slutade andas under förlossningen. Mm. Gigi klarade sig alltså inte, men barnet gjorde det. Hur mår barnet idag? Hur lever ni idag? Hon mår bra idag. Vi rehabiliterade. Hon fick ju då en skada på vänster arm i den här skulderdystoxin där 4-5 nerver slets av, och hon genomgick en operation här i december, och det håller vi på att rehabilitera nu då, så att armen ska förhoppningsvis fungera normalt i framtiden. Innan BB Sofia öppnade så var det ju många då som hade synpunkter just på det här med regelverket och säkerheten kring det. Mm. Men kan man vara säker på att detta är beroende av de bristande säkerhetskraven, så att säga? Hanteringen av Gigi Bodén? Mm. Nej, det kan man naturligtvis inte vara helt säker på. Ingen kan ju säga att det hade gått bättre någon annanstans, självklart, i efterhand. Däremot så anser ju de som kritiserar BB Sofia, då, ledande anestesiläkare, att BB Sofia saknar de fullgoda intensivvårdsresurser som finns på ett akutsjukhus, och därmed har man inte den beredskap som krävs för att hantera allvarliga, akuta, livshotande komplikationer. Mm. Om någon skulle rådfråga dig om det är lämpligt att föda på BB Sofia, vilket är det svar då? Ja, jag var ju väldigt närvarande där vid förlossningen och såg hur det gick till. Och det är, jag kan fortfarande inte idag begripa hur det kunde hanteras på det viset som det gjordes. Så att min erfarenhet är ju att det är definitivt att avråda. Det är det ju. Vad är det mest anmärkningsvärda i hanteringen, den bristande hantering som du ser? De föreföll vara... det var inte... inget team var det, kan man säga så. I mina ögon så hade de trillat i stresstunden när det vart bråttom, så att säga. Ja, vi har också besök här i studion utav Harald Almström som är chefläkare och vd på BB Sofia, och vi intervjuar honom
här vid sidan av, eftersom Per tycker att det känns obehagligt att sitta vid samma bord helt enkelt. Hur ser du på den här kritiken som ni har? Jag tycker inte att det är obehagligt att sitta vid samma bord. Per, och jag har pratat redan före programinslaget här. Men hur ser du på kritiken mot er? Ja, det är ju en kritik som kommer från på lite olika sätt. Det är ju dels en kritik från en grupp narkosläkare som tycker att vi har otillräckliga intensivvårdsresurser. Det här är ju någonting som vi har gått igenom väldigt noggrant med landstingets tjänstemän och experter även inom intensivvård. Och vi har ju en intensivvårdsresurs hos oss som alla de experterna anser är tillräcklig för, och fullständigt tillräcklig för, gravida och nyförlösta kvinnor. Och just i det här fallet så hade ju utfallet inte blivit annorlunda om man så hade haft en stor intensivvårdsavdelning i rummet bredvid. Så er hållning är att det här dödsfallet inte är kopplat till bristande säkerhet? Det är inte kopplat till våra intensivvårdsresurser som inte är bristande. Johan Åsard sa här också att ni inte hade visat något intresse för att utreda frågan. Vad säger du? Ja, det är ju hans tolkning. Han har ju inte tillgång till allt det bakgrundsmaterial som finns bakom händelseanalysen. Vi har ju lagt ner ett jättestort arbete på att verkligen gå till botten med den här utredningen. Vi har ju lite svårt att gå ut med det. Nu ligger ärendet hos myndigheten, Inspektionen för vård och omsorg. Och det är ju dem vi ska resonera med först och inte med media om innehållet i händelseanalysen. Men naturligtvis har vi gått väldigt djupt på djupet med att gå igenom det här, den här händelsen. Om någon, vi ställer motsvarande fråga till dig som till Per, om någon frågar ska vi föda på BB Sofia? Hur lyder ditt svar? Ja, man kan alldeles tryggt föda barn på BB Sofia. BB Sofia är ett av Sveriges säkraste förlossningssjukhus. Vi har alltid specialistläkare på plats. Vi har rutiner för att ta hand om komplikationer. Den komplikation, dubbelkomplikation som inträffade för Jegi på den var ju ett synnerligen sällsynt fall som faktiskt inte ens en gång finns beskrivet i litteraturen. Så att vi kommer ju så småningom också att kunna förmedla till övriga Sverige, men även till övriga världen, erfarenheterna av det här fallet. Och vi jobbar ju stenhårt på att hela tiden också träna för nya situationer som kan uppstå. De vanligare och de mera ovanliga. Sen kan det alltid uppstå situationer som den här, som är helt ny. Och som naturligtvis innebär att medarbetare som är oerhört kompetenta, de ska ligga på en hög stressnivå när sånt här händer. Tack så mycket, Harald Armström, för att du kom hit.